Det är väldigt ovanligt att advokater blir åtalade på det här sättet. Det finns fler fall. än advokat i Halmstad som åtalades förra veckan för grovt skyddande av brottsling. Här ser vi rubriken. Vad handlar det om? Mm. Ja, som advokat man går alltid på en tung knivspets. Här. För å ena sidan ska man ju vara lojal med klienten. Det är ju advokatens främsta plikt att visa trohet och lojalitet med sin klient. Men klienten är ju kanske en multikriminell, jättekriminell person som dessutom står åtalad för allvarlig brottslighet. Å andra sidan så får du inte främja orätt. Så hela tiden måste du väga de här två vågskålarna mot varandra. I det här fallet så har man pratat, i en person åtalad för mord och medhjälp och alltså grovt vapenbrott också och då har advokaten hjälpt till, påstår åklagaren, att plantera ett pluggat vapen mm. i ett källarförråd som i och för sig hade sökts fyra gånger, men så säger man då under rättegången sökte sök det en gång till, så ni se att det var inget riktigt vapen. som användes. Det var ett pluggat vapen. Och Då gör polisen det, att hitta det här pluggande vapnet och man frikänner de här personerna. Men sen ser man i enkrochattarna att advokaten hjälpte till att se till att det här vapnet lades dit, påstår åklagaren. Hur mycket skadar det här fallet, och, och fallet med, då, med advokaterna prinsen och kungen hur mycket skadar det skadar anseendet för advokater? skulle jag säga? Jag blir riktigt förbannad. Jag är inte advokat längre, men jag känner väldigt mycket för mina kollegor som nu... Förtroendet för dem rasar när det kommer grej efter grej med advokater som har... Ja, fackat upp, helt enkelt. tycker tycker jag. Jag tycker Det är förfärligt. Därför att Du har den här rollen. då har ålagts av samhället att ta den här positionen och försvara folk. Då måste du kunna hantera det. Kan du inte det, då kommer du få den här amerikanska bilden som vi ser i alla filmer att advokater i sleazebags som bara är på den kriminella kriminella sida. Det funkar inte. Stort tack, Jens Lapidus, för denna tisdag.